korsetten där. Det är någonting med nacken där säkert också kopplat till det hela. Ja, Nanne Bergstrand uppe på läktaren. De tycker väl också att de ska... Ja, men jag är helt övertygad om att de vill inte ha något avbrott. Nej. På grund av bengaler i Nej. Det här läget. Och en avbruten match eller riskera någonting sånt. I... Nanne Bergstrand är